Aldrig i mitt liv. Alltså det högsta i Sverige jag har varit i typ Stockholm. Oj! Jag har inte varit högre. Så att varje meter som du kommer att åka framöver här blir som en helt ny upplevelse för dig. Precis. Ha. Oj, vi måste lära honom någonting här idag. Vad har vi som är typiskt Sundsvall? Den är bäst. Sundsvall är bäst. Där har jag mig någon. Du vet det. Ja. Ja. Du stod grattis, du vann alltihopa. Ja, tack. Det är värt en applåd bara det. Känner du att du har hunnit landa liksom efter äventyret? Nej, faktiskt inte. Det var såhär, man vann och sen så var det utbrott till det direkt så jag inte hunnit såhär komma igen. Nej. Du kanske får flyga över till USA och landa där. Ja. Ja, det är planen i alla fall. Yeah. Du ska ju också bjuda på lite musik. Jag har samlat ihop massa fina frågor från publiken som du ska få sen. Vi har jättemycket frågor från publiken. Och den första handlar om minioner. Vad vet du om minioner? Ingenting. Eller om man säger minions. Du vet man gula runda med... Kläder. Som på hans mössa där. Jaha, ja. Ja. Gillar du dem? Ja, de är coola. De är coola. Ja. Bra, det var det. Gillar du polislego? Polislego. Ja. Ja. Du gillar polislego. Bra. Bra, då har vi rätt ut det. Då har vi koll. Det är den här lilla killens fråga. Ja, han gillar nog polislego. Okej, okay. Det bästa med Idol? Att man fick lära känna väldigt mycket människor. Speciellt dig. Oskar Eggsö. Sen så här, att få uppträda så här varje vecka, det var så här, bara få göra det man vill, speciellt i tv. Och så bara fortsätter det efteråt också. Och så bara fortsätter det. Det är fantastiskt. Favoritglass? Dang. Dangglassen. Dangglassen. Ja, det. Och Ben & Jerry's. Ben & Jerry's. Har de en Dime-variant? Nej, vad heter den här? Benito. Brown. Cookie dough. Något som att det kommer bli lite sånt. Ha, och den här då? Favoritapp? Favoritapp? Instagram. Instagram? It's a favorite. Var har du fått din inspiration till att börja rappa? Min morbror rappar. Så det triggar igång mig lite. Okej. Okay. Han eller hon? Morbror. Han. Ja. Såklart. Så när han chattade igång och började rappa för dig och då kände du så att det där vill jag också bli på. Jag rappar inte för mig, alltså bara rappar såhär allmänt, eller allmänt. Så jag bara kollade på hans moves och bara, det är fett, det vill jag också göra. Okej, jag måste få stanna lite inne på den här rappen. Du har hållit på och rappat ganska länge, eller hur? 4 år. 4 år? Ja. Och kan man så här, typ trycka på play på dig så börjar du rappa? Skulle jag kunna bara säga så här, rappa? Okej. Right now I'm heading towards my dream with no freaking body. I'm going faster and faster like I got debt behind me. Put in work, why all these people keep believing? And when I'm buying my whip, y'all people ain't even test driving. Best vibing when my beats bang and I keep rapping. Best rhyming, I got cheese waiting for me to grab it. Go so high, people wonder why I'm torn. Now I ain't fearing no shit. You wanna fly, you can fall too. Ups and downs, I said, ups and downs. You gon' meet a lot of people, but man, throw them clowns who just wanna be in your kit. What you about? We ain't riding on every dude to get a goddamn amount of money. Yeah. Yeah! Wow! Ja, men bara säga de där orden så där fort känns ju som ett riktigt jobb. Ja, grymt! Då kan man ju förmoda att det kommer bli lite rap med på dina låtar i framtiden, eller? Absolut. Absolut. Härligt. Favoritfärg? Blå och lila. Blå och lila? Ja. Yeah. Vad gör du en vanlig dag? Äter, sover, gör musik. Äter, sover, gör musik. Ja, perfekt. Vad är du för favoritmat? Pasta carbonara. Pasta carbonara? Yeah. Mm. Okej, okay, nu ska vi se här vad vi har med. Hur gammal är du? De var inte riktigt överens. Det var någon som gissade på 350, men jag tror att det var lite. Rätt! Det var rätt! Ja. Ja. Okej, okay, då har vi. Nej, men jag är 19. Du är 19? Ja, det var någon som gissade på det. Vem är din bästa vän?
Oskar Häggström. Härligt. BFF on tour. Yeah. Yeah. Okej. Det hela det här idoläventyret slutade ju i tv-rutan i alla fall på Globen. Där ni fick slåss om att få den här ärofulla titeln att vara vinnaren. Och det gjorde ni med en vinnarlåt. Ja. Skulle du vilja sjunga? Om de här...